Står här nu med Sundsvallsåkaren Sara Hjärtman från Sundsvall och Colorado där du pluggar just nu. Tvåa för andra dagen i rad, julsmällen. Men nu var det hemmabacken Sundsvall. Hur känns det här? Jo, men det kändes bra. Det var lite synd att jag inte kan hålla i min ledning. Experten Nisken på branten tyckte att du inte släppte på den på slutet. Håller du med om det? Ja, det känns så att efter branten kom jag liksom aldrig in i åkningen. Jag fick kämpa mig tillbaka hela tiden, så att... Ja, nej, men jag är nöjd. Och Nisken och Micke Sandberg som är experter, de hävdade också att du åkte bättre än vinnaren i branten. Men sen att du inte släppte på den. Ja, nej, det är... Ja, så är det väl med skidåkning. Ja. Alltså, man måste väl hålla i hela vägen. Men jag lyckades inte. Ja, det är ju så. Ja. Men hon är duktig den här ungdomen, Charlotte. Ja, hon är jätteduktig. Hon är väl jättelovande och allting. Ja. Hur känns din egen form annars då? Tränar du mycket, Slalom?